Och lite drönarbilder också ser vi. Det är fantastiskt att kunna ha det i sändningen. Just den här sommaren till många som är ute och åker och skrämmer fåglar och förstör naturen. Och är allmänt oförsiktiga. Men inte här i Båstad. Här är man försiktig och tar det lugnt. Oj, oj, oj. Kolla den stoppbollen av Rune. Oj, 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 oj. Där har vi ett band, lokalt band spelar musik. Kan du låten? Det kan jag inte. Kan grabbarna bredvid oss låten? Av några 14-15-åriga grabbar. De kanske inte är för unga för den här musiken. Nu pratar Rickard här. Vad sa Rickard? Jag hörde någonting med revival. Freedoms. Clearwater revival. Ja, det blir låten. Samtidigt som vi ser otrolig tennis. Alla två danska. Ruggigt bra tennisspelare. Kolla den backen av Rune. Kolla den backen av Holger Rune. Ja, tre breakbollar. Fyra breakbollar till och med. Patrik, ja. Vi såg tournament director Christer Hult. Var han nere i morse? Ja, då ska vi även tillägga till tournament director för ATP-tävlingen i Båstad. För tournament director för TP Gardella Open heter Alex Theodoridis. Det är jag. Sociala medier general. Det är du också. Men du slipper stränga. Jag slipper stränga samtidigt som Holger Rune bryter Holger Rune strängar vidare. Det är inte många i Båstad just nu som har spelat 46 Grand Slams av de som är här. Ronny Båtman spelade ju några. Även kallar för Ronny Batman. Ja. Och för att det ska bli effektivt och bra flöde på banorna så får man ändra lite grann i spelschemat. Ja, annars är vi i fara med 21-0-0 när solen går ner. Kolla Flying Rune där, Patrik. Är det Pete Sampras eller är det Holger Rune? Det är ingen som vet. Holger Slam Dunk Rune. Ja, vi har ett resultat här från bana 5 blir det va? Just det var Jun Björk som spelade på den banan mot Sofia. Oj, då har vi någon i publiken. Det är Elmer Möllers pappa faktiskt. Ja, då vinner som han, ett pris på Bidibadu. Elmer Möllers pappa får gå ner till Bidibadu-tältet. Ja, resultatet väntar vi fortfarande på, Alex. Jun Björk mot Sofia. 2-4, 4-2, 4-2. Sofia vann. Ja, hon vände trots sin handledsskada. Just det, den där är faktiskt lång. Det ser vi ett märke här i studion. Ja. Holger Rune vinner 4-1, första set. Ja, Holger Rune, precis som i första upplagan av TP Gardella Open så var det ju så att han knappt förlorade game. Vilken match det är också. Det är faktiskt en direkt avgörande match i den här gruppen mellan Cornelia Lister och Sofia med det grekiska efternamnet. Kostoulas. Kostoulas. Du uttalar det otroligt vackert. Kostoulas. Den här låten kan du. Ja, den här kan jag. Det är i alla fall Englishman in New York med Sting. Det har man lite koll på. Wow. Nej, jag ska inte sjunga, Patrik, förlåt. Dock är det inte Sting som är på plats här i Båstad. Den är något coverband. Ja, något obskyrt coverband, vad det låter.
Ja, det var ingen bra betyg. Men jag får se det själv. Men medan Holger har hunnit både spela Challengers och vunnit Franska öppna för juniorer, så Elmer Möller inte kommit in, ja, i senior. Den bränner han, och vi har 1-0 här. Ja, det är ingen slump. Otroligt proffsig van, eller är. Ska inte lämna någonting åt slumpen om man vill bli bäst i världen. Så enkelt är det. Spelar bra Elmer Möller. Oj, oj, oj. Oj, där ramlar Elmer Möller. Är han okej? Okay? Ja, ser inte jätteokej ut faktiskt. Han ser ut av väldigt ont. Utan det blir till att skicka ner doktorn. Tillbaka ett litet medical timeout där från Elmer Möller. 30-15. Elmer som kan stå på benen nu och röra sig. Ja, kolla på den slicen. Vilken slice-passering vi ser av Holger Rune. Vi 3-1. Nu när stormar mot segern här. Där får han en helt enorm från Rune. Vi har ju samtidigt, i och med att Marius Ruska slog Simon Freund här nu, 3-4-4-3-4-3, så är faktiskt Viktor Durasovic och Marius Ruska klara för semifinal ifrån den gruppen. Målskillnadsaffär. Nu har vi även Marius Ruskas på plats här. Ja, vi ska vänta. Vi ska... Ja, där är slut. Holger Rune vinner, Patrik. 4-1-4-1 mot Elmer Möller. Det gör han, och det var väldigt ensidigt. Holger har spelat fantastiskt bra. Han tappar knappt game här, Holger. Han går på räls. Ja, Holger Rune klar för idag. Vunnit samtliga 3 matcher och vinner således den här gruppen. Slagit Elmer Möller, Simon Itbarek och Carl Friberg.